så brett! Vänta nu. Hur fan är det här då? Det kommer de få. Ja. Det är roligt. Jag ska inte åka. Jag ska bli på filmen här. Fortare säger de. Fortare säger de. Men kör inte så fort. Inte i kurvan, kan du? Jo, kör nu. Bra så här, PG ser rädd ut. Zooma in PG. Fortare! Oj! Vad fan är vi nu? Ja, vi är fan här. Jaha. Håll dem spända! Backa! Håll repet spänt! Men håll det spänt! Det är bara när han kör dit så kommer jag hänga med. Men han kommer ju backa nu! Håll upp! Håll upp det! Det spelar ingen roll. Kör nu! Come on then! Fy fan! Åker Frid också dödar han ju PG. Kolla PG! Nej, kör rakt ut! Här kommer det då. Prata kille! Åh, där åkte PG! Han rullar ut. Oj! Igen! Jävla spänn.